I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night, and in between all the things that are called life, just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kamebornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of the podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kamebornia podcast. Hej och varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Kamebornia podcast. Idag sitter jag ute i skogen och stickar vid havet, så kanske hörs det lite havsbrus i bakgrunden. Jag hoppas att ni ska höra mig bra ändå. Jag sitter på de här klipporna där jag lekte som barn, där jag trivs som allra bäst. Och senare i dagens avsnitt så tänkte jag ta med er på en liten rundtur och visa er den här vackra platsen som jag tycker så mycket om. Men just nu sitter jag här med er i en liten skogsglänta. Rönnbären har börjat få fin färg och djungeln blommar. Och man kan sätta på sig ylletröja igen efter en väldigt varm sommar. Det är ju faktiskt mysigt att få använda sina stickade plagg igen. Och att få sticka saker att ha på sig när det blir ännu lite svalare. Jag sitter och stickar på min Between the Lines, mellan raderna vante. Som är ett av mina senaste mönster. Jag har tänkt mycket nu när jag har tagit fram en del gamla stickningar. Jag visade ju förra avsnittet den här koftan, Ursula Cardigan, som har legat som ett litet dåligt samvete och ett garntrassel nerpackad. Men nu har jag börjat sticka på den igen, som jag berättade i förra avsnittet. Och jag har tänkt lite på det här med garntrassel. Både det som vi kallar för UFON, Unfinished Objects, alltså projekt som inte blivit färdiga och som ligger i något hörn någonstans och kanske samlar damm eller bidar sin tid eller väntar på rätt tillfälle att återuppstå eller bli färdigt, eller vad man ska säga. Men också bara när garn trasslar sig. Jag tycker det är tålamodsprövande att trassla ut trassliga nystan. Men jag kan se det som en liknelse med andra saker i livet. Att när det är trassligt så är det faktiskt bra att ganska tålmodigt och försiktigt trassla ut det. Och göra en sak i taget bara. Precis som i garnet. För att om man bara klipper av det eller slänger iväg det och tar ett nytt nystan eller sådär, så blir
blir det kanske inte alltid bästa lösningen. Ibland måste man göra det och ibland måste man kanske bara räkna långsamt till 10 och gå därifrån för att ens tålamod är slut eller så. Men sen om man trasslar ut ordentligt och stickar färdigt koftan eller nystar upp garnet och gör om och gör bättre, så är det fina metaforer för saker i livet, tänker jag också. Att göra om och göra bättre eller trassla ut ordentligt och försöka göra fina nystan igen istället för de där trassliga. Det finns en historia som jag tycker om att berätta. Kanske har jag gjort det tidigare i något avsnitt för länge sedan, men det handlar om fjärilen. De flesta av oss tycker väl att fjärilar kan vara väldigt vackra. Och innan fjärilen blir en fjäril så är den ju först ett ägg och så en larv och så en puppa och sen en fjäril. Och larven som kryper omkring, den måste ju då gå in i en puppa innan den kan bli en fjäril. Och inne i puppan så är det ju inte så att larven sakta förvandlas från en larv till att få vingar och sen komma ut som en fjäril. Utan inne i puppan så löses larven upp till geggamoja. Vätska egentligen bara. Och sen därifrån utvecklas den till en fjäril inne i puppan och kommer ut. Och jag tycker att det är en sån otroligt vacker bild av förändring och utveckling. Kanske en bild av mod också, fast antagligen så är inte larven modig när den går in i puppan och löser upp sig till geggamoja för att bli en fjäril. Antagligen så är det bara något som sker av naturen på något sätt. Som en drift eller något som bara sker. Men jag tycker ändå att det är en vacker bild av mod och förändring och så. Att i vissa skeden i livet när vi går igenom svåra saker som kan förändra oss, så kanske man måste tänka att det finns en slags ombyggnadstid när man likt en larv går in i en puppa, stänger in sig och låter sig kanske till och med lösas upp till geggamoja. För så kan det ju kännas när saker känns som värst och mörkast och svårast. Att allt bara är geggamoja. Men då, när jag känner så, då brukar jag tänka på den här bilden av larven som går in i puppan. Då får man vara där inne och vara geggamoja, och sen när det är dags, då kan man komma ut och flyga över ängarna som en vacker fjäril i nästa steg. För allting sker ju i cykler och utveckling måste liksom, kris och utveckling är ju två olika bitar av samma sak på något sätt. Det hör ihop. Ja, det var en reflektion jag fick när jag satt här. Jag såg en vacker fjäril på vägen hit. När jag skulle hitta den här platsen att sitta på här med er och sticka. Och nu ser jag att jag har stickat lite för långt, så nu får jag sticka lite baklänges här. Det är ju sånt man gör ibland. Gör ni det också? Stickar baklänges. Det hör väl till kanske. Precis som i livet. Ibland går man fram, ibland går man bak. Jag är så tacksam för de här sensommardagarna när man fortfarande kan bada i havet, för det är fortfarande varmt. Men man får också ta på sig en tröja, och den här doften som är här i skogen, den önskar jag att jag kunde förmedla till er, för att den är ganska fantastisk. Men nu så tänkte jag ta med er på en liten promenad här runt på klipporna och visa den blommande djungeln och horisonten och fyren och lite annat som jag tycker är vackert, som jag vill att ni ska få se. Så kommer jag snart tillbaka.
På tyska finns uttrycket Heimat som betyder hembygd. Men jag har förstått att det har en djupare betydelse än så. Det är den plats där själen bor, dit vi alltid längtar. För mig är de här granitklipporna i Sörmland, havet och tallarna en sån plats. Här känner jag mig alltid hemma. Ibland vill jag bara ligga här på klipporna, känna mig buren. De är så stadiga, så mjuka i sin fasthet och så lena att stryka med handen över. Färgerna är så milda och mjuka. Dofterna känns inbjudande och välkomnande här. Det är tryggt i alla väder. Men visst är det något särskilt med sensommarens mustighet, både i doft och färg. Rönnbär och ljung, lavar och mossor och havet som skiftar i färg och uttryck varje dag. När jag är ledsen vill jag hit för att finna tröst, och när jag är glad vill jag hit för att liksom fira. Klipporna är alltid här för mig. De är alltid sanna och vackra och välkomnande. Själva livet är ju lika intressant och vackert och varierande som de här klipporna och den här skogen. Jag grundas här och helst möter jag berget barfota. Det är nästan som att berget är magnetiskt länkat till min kropp. Mina fötter känner sig trygga när jag går, dansar eller hoppar över graniten. I den här naturen, bland tallar, mossor, lavar, berg och hav och fyrar, hittar jag så mycket inspiration i mitt skapande. Både som fotograf och som designer. Och som poet. Mina färgval har ofta sitt ursprung här, och jag trivs att vara här när jag stickar, när jag skriver, när jag fotograferar. Det finns så många fina platser, men det här är en av dem där jag alltid har funnit kraft, inspiration och trygghet. We built an aeroplane, dove into the skies till we... Hej igen! Vad fint att jag fick visa er lite av den här platsen som betyder så mycket för mig. Något som jag tänker på när jag sitter här är ju att jag vet att jag kanske smälter in lite med mina färger. Den här Fern and Feather-tröjan som jag har stickat i Let Loopy. Ett mönster av Jennifer Steingass, Knit Love Wool. När jag valde färgerna till den så ville jag ha granit och mossa eller tallar. Alltså de här färgerna som är runt omkring mig här. Och jag märker att jag ofta väljer färger från naturen. Jag tycker att det är skönt och vilsamt på något sätt. Och jag använder ju mycket grått och ockra till exempel. Och det är ju från de här klipphällarna med den gula laven och det gråa graniten som jag tycker är så vackert tillsammans. Grello, grått och gult. Grått och grey and yellow tillsammans. Men jag använder ju inte bara såna här milda färger som man skulle kunna kalla det här för kanske, där man liksom smälter in lite här i bakgrunden med tallarna och berget, utan ganska mycket starka färger också. Men jag har själv personligen svårt för såna här, vad ska man säga, konstgjorda färger eller fluorescerande färger, illiga färger. Men jag tycker ju om starka och mustiga färger. Så jag har funderat på det där, men jag tror att det handlar om att jag nog gillar naturliga färger på något sätt. Och kanske sådana som man kan få fram genom växtfärgning och sånt. Jag har ju varit en del på Medeltidsveckan, och när man tittar på historiska kläder och medeltidskläder och de ylletyger som finns där och band och växtfärgade garner och så är det ganska mycket färger. Men de är ju... Ja, jag vet inte vad jag ska kalla, men det känns som att jag kallar dem för naturligare eller någonting än såna här neonfärger. För att de är mustigare, och det är väl
Det är väl det jag tycker om, att de ska kunna smälta in i naturen och passa in. För att här är min... här bor min själ på något sätt i den här naturen. Och Sörmland är så mjukt och välkomnande, känner jag. Jag tycker väldigt mycket om det. Jag bodde ju på Gotland i 4 år och hade längtat dit när jag flyttade dit och tyckte att det var så vackert där. Men det var inte så att jag flyttade ifrån Sörmland, men jag flyttade till Gotland och tyckte att det var fantastiskt fint. Men det är ju mycket kargare landskap. Kalkstenen är spröd och ljus och lite vass. Här är graniten liksom mjukare och slätare och rundare i sina former, och naturen är mer böljande här. Men det är ju vackert på olika sätt. Det finns så otroligt många fina platser i vårt land och i vår värld som är vackra, alla på olika sätt. Precis som alla människor är vackra på olika sätt. Vi är olika bara, det behöver inte vara bättre eller sämre. Men kanske tycker man om olika platser för att vi är olika människor och i olika skeden i livet, tänker jag. För att nu är jag så oerhört tacksam att vara här hemma i Sörmland igen och känna mig liksom välkomnad och buren av den här naturen och de här färgerna och de här växterna där jag känner ett släktskap på något sätt. Kanske också kan jag känna att det är, om jag har känt mig lite inte mått så bra eller känt mig liksom lite utsatt, då behöver jag en mjukare miljö som inte är så karg och utan mer omslutande. Och när jag vandrade i somras på Sankt Olofsleden, i förra avsnittet kan ni se om min vandring på Sankt Olofsleden i somras, då vandrade jag genom Jämtland. I princip faktiskt tvärs över hela Jämtland. En alldeles underbar upplevelse och så fin natur. Jag kände att Jämtland blev liksom, det var som Sörmland fast vildare, större, högre berg, djupare skogar, fler sjöar. Ja, vilt, vackert, mystiskt. Som liksom en storebror till Sörmland på något sätt. Så jag kände mig väldigt hemma i det också. Jag har alltid trivts bra i skogen, och när jag var ung så arbetade jag utbildade mig till förskollärare och jobbade på en naturförskola som var helt fantastisk, där jag fick vänner för livet som jag fortfarande, eftersom jag fortfarande lever, är de fortfarande mina vänner. I sommar har jag träffat flera av dem som jag lärde känna där. Och det här var jag alltså tidiga 20-årsåldern, så det är ju 30 år sedan. Där var vår tanke med att ha barnen ute hela tiden, eller väldigt mycket, att genom att vara i naturen så lär man lär känna naturen, och då lär man tycka om den. Och om vi tycker om naturen och trivs att vara där, då blir vi också rädda om den och kan ta hand om naturen för framtiden och för våra barn och för framtida generationer. Så vi kallade oss inte för förskollärare, utan vi kallade oss för framtidsförvaltare, för det kändes som att barnen är ju vår framtid, och om de lär sig att ta hand om naturen så har vi större förutsättningar att få fortsätta ha det fint här på den här vackra jorden. Och fortsätta sitta här och sticka med er i skogen. Jag ska gå en liten promenad här nu, och sen är jag bjuden på middag. Och det känns lyxigt efter en lång arbetsdag. Men tack för att ni har varit med idag. Vi ses snart igen i ett nytt avsnitt. Ha det så bra så länge. Hej då! Ett stort och varmt tack till alla som stöttar Kamebornia Podcast genom att vara månadsgivare via patreon.com/Kamebornia. A warm thank you for supporting Kamebornia Podcast by being a patron at patreon.com/Kamebornia.
1000 varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.